Välkomna till Manfred 2! Jag ska ta er tillbaka i tiden. Året är 2016. Manfred sitter i sitt pojkrum, hittar en app som heter Musical.ly. Jag älskar den här appen. Oh my god. Ganska oskyldigt klipp. Det här var liksom, jag har precis upptäckt appen. Tyckte det var lite kul. Det här var vad folk gjorde. Man skulle mima till låtar, se lite halvtöntig ut. Jag valde att se helt töntig ut istället. Men det är fortfarande vid det här laget. I februari 2016. Fan, det här är 6 år sedan. Men jag varnar er. Det kommer bli värre. Ganska mycket värre faktiskt. Keep my hands to myself. Åh, vilken taktkänsla. Jag förstår ju varför jag inte fick med på några fester på gymnasiet. Allting faller på plats nu. Ingen ville ju vistas bredvid det här. Sara, baby. Jag hade ju missuppfattat appen. Eller nej, så här. Det här var vad som var populärt. Det är mitt försvar här. Än så länge. Men i takt med att det bara går utför så kommer jag nog inte kunna försvara mig längre, tror jag. Nej, nej. Såg ni vad jag gjorde där? You can brush my hair. Börjar klia i hårbotten. Jag vet inte om jag vill se vidare på det här. Jag ser ju att jag klär av mig. Jag tror fan jag har förstört Pontus Rasmusson. Han måste ha sett det här. Han måste ha konsumerat mig på den här tiden och tänkt, det här ser ut att vara en bra idé. Är föregångaren. Det är jag som jag skapade ett monster. Jag var, nu ska jag vara helt seriös här. Jag var så jävla osäker på den här tiden. Det märks för mig när jag tittar på det här att jag var en osäker liten kille. Naken chock. Ta inte av dig kläderna, Manfred. Jag ber dig. Nej. Ja, men alltså, det här är det snuskigaste jag har sett i hela mitt liv. Det gör ont i mig att det där är jag. Och det är inte så länge sedan. Det är liksom, det är 6 år sedan. Vad skriver folk om det här liksom? Du har inga muskler. Nej, exakt. Det där hade typ varit okej. Om jag ändå hade muskler. Men jag, vad vill jag visa? Mina spinkiga armar. De ser likadana ut fortfarande. Varför gör jag samma sak igen? Fan. Klä på dig, man. Rolig video. Någon har en väldigt skev uppfattning av roligt. Måste du ta av det? Nej, du har fan rätt, Vilma. Jag måste inte det. Varför höll jag på? Don't do that again. Folk sa ju till mig. Varför lyssnade jag inte bara? Varför fortsatte jag? Ni kanske tror att det, men det blir bättre. Nej, nej, nej. Alltså, när jag närmar mig 18. Det är då det är som värst. Wildlife. Ja, men det här var en liten kul sketch, kan man kalla det. När internetmänniskor ger sig ut i naturen. Åh, nej, vad är det där? En snigel, aldrig sett förut. Där försökte jag ändå göra någonting semi-kul, även om det inte blev ens mikrokul. So every lonely night I sing this song. I hate you, I love you. Jag kan ju ingenting. Don't want to, but I can't. Jag försöker verkligen dans. Jag gick i dansskola när jag var 12 år och jag verkar inte ha lärt mig någonting. Jag gick fan i, jag tror jag gick i 3 terminer på dansskola. Vad lärde jag mig? Ingenting. Men jag hittade på danssteg till liksom till texten. I should have another but I probably should not. I'm only one call away, Superman. Men vad är grejen med att jag ska klä av mig? Det är liksom varannat klipp ska jag klä av mig kläderna. Ja, vi ska hoppa över lite här nu, för det är jävlar vad mycket svartvitt jag gjorde. Ja, jag körde liksom ett litet mönster här. 2 svartvita och så en med färg. Smart kille, ett feed. She's a bad thing, fine as hell. Här hade jag lärt mig liksom att man ska röra på kameran liksom, för det var ju det som blev coolt. Man skulle ju hänga med lite coolt med sina dance moves. Men alltså, jag går liksom runt här i mitt gamla bostadsområde hemma i Forshaga och bryr mig inte ett skit om att alla grannar ser mig. Alltså, jag går ju runt och Shima NYPYT. Jag var ganska duktig på att skaka på kameror ändå. Det var min grej. Det var nice with the land down there. What can't find enough.
sjukt att jag kommer ihåg de här låtarna. Jag kommer ihåg dem bara för att jag gjorde TikToks på dem. Det är också kul, för jag gjorde ju den här säkert 50 gånger innan jag var nöjd. Men då undrar man ju så här, hur hemska var då de första utkasten? Nej. Min klädstil var ju inte bra heller. Oj, i en taxi. Stackars taxichaufför. När folk frågade så här, vad ska du göra efter skolan idag, Manfred? Och så svarade jag, jag ska hem och jobba. Och så var det liksom, och så var det här jag gjorde. Nu blev det soligt här alltså. Åh jävlar vad soligt det blev. Jag kan ställa oss här så länge. Det är ju Manfred 2, här bryr vi oss inte så mycket om saker. Jaha, här sitter jag och bajsar. Jag sitter där och bajsar och så ser jag att jag har fått 90 000 följare på Musical.ly. Alltså tack så mycket. Okej, okay, så de klippen vi har sett hittills gav mig 90 000 följare. Jag skyller inte bara på mig. Vem fan började följa här? Nej, för helvete. Oj, vilken fin. Åh, skutt, skutt, skutt. Okej, här började jag känna mig snygg. Här tyckte jag att jag hade otroligt snygga kläder. Nu var jag inte lika osäker längre, för nu hade jag fått så mycket följare på det jag gjorde. Och jag hade liksom jag fick visningar, folk sa att jag var snygg. Så att jag trodde ju på det här. Jag tänkte ju att, ja men fan, det här är ju en karriär, tänkte jag här. Jag har inga kommentarer. Bra klipp. 50 000 likes! Varför tryckte folk like på det här? Oj, det här är den fulaste outfit jag någonsin haft på mig. Varför slog jag till mig själv? Tänkte att det var ett bra danssteg. I never needed you. Och Manfred har mycket subs men han saknar views. Han tror att anledningen är att YouTube har fuckat ur. Jag förstår dig, lyssna, det är tuffa tider. Kanske därför Manfred försöker bli Sveriges Justin Bieber. Tydligt! Jag försökte vara Bieber. Det är klart, jag var ju världens största Bieber-fan. Men det berättade jag inte för någon. Okej, jag var inte så hemlighetsfull med det eftersom jag har en. The answer is no. Mamma, jag kan dansa, vill du se? Oj, nej. Det här får ju 10 i cringe. Det där vinner ju hittills. Jag har satt mig på sniskan. Jag kör på svartvitt. Jag sitter så här, spänner käkbenen så liksom. Och så den här. She knows she bad. I spy with my little eye, a girlie I can get 'cause she don't get too many likes. A curly headed cutie I could turn into my wife. Varför tänkte jag att det här var ett danssteg? Turn into my wife. Rub in the ocean, a change in the weather. I was praying that you and me. Props. End up together. It's like a wishing for real. Oj, oj, vilka transitions, hörni, jävlar. Holding you closer. Oh, nej. Don't know what I would do. Are we really in love? Nej. Det här tyckte jag var skitkul, verkligen. Oj, vilken outfit. Och fy fan. Det här var det fulaste jag någonsin på mig, tror jag. Det är jag som säger det där. Oh wait, my hotline never bling. Ah, det stod det på min tröja också. Vilken brainy kille ju. Jag tänkte ju till här. Den här var ju lite cool. Den här är jag lite nöjd med. Den där lägger sig högt uppe på listan över de mest cringiga. Behind closed doors, I'm a fool for your love. You said we had it all. Oj, nej, den där var vi. Åh, den där toppar ju. Såg ni lipbiten där i slutet? Och ta av sig glasögonen. Och så biter jag i läppen här. Nu.
Nej, det där går upp på listan. Högst upp. Den toppar allt. You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Vilken dansare. Det är kul för jag står ju som att jag ska dansa. Jag har ju ställt mig redo liksom så här. Och så här. You're insecure, don't know what for. Varför satte ingen mig ner och sa, Manfred, du måste sluta. Det här kommer du ångra senare i livet. Varför var det ingen som brydde sig så tillräckligt mycket? Hampus liksom, vart var du? Varför sa du inte till mig? Oj, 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 här kanske vi har en ny kandidat till sämsta outfits, va? Den där går upp långt på listan också över de mest cringiga ju. Jag har lagt upp alldeles många såna här klipp. Jag orkar faktiskt inte kolla på fler idag. Men om ni vill att jag gör en del två, då jag fortsätter kolla. Gilla videon och skriv en rolig kommentar. Och så ses vi nästa gång vi ses. Hejdå!